Välkomna alla anhöriga och övriga som i år på grund av rådande omständigheter inte kan följa den här ceremonin här på plats på Karlbergs slott. Jag heter Lars Nilsson och kommer att fungera som speaker under examensceremonin och guida er genom de olika delarna. För att spegla den verksamhet som fänrikarna nu är på väg ut emot så har vi fått hit en stridsvagn 122 och ett stridsfordon 90 från Skaraborgs regemente i Skövde. Och en stridsbåt från amfibieregementet i Berga. Strax kommer det till fänrikar utnämnda kadetterna vid den 226 kursen i obruten följd att marschera in tillsammans med fänrikar ur den särskilda officersutbildningen. De sistnämnda hade med sig en civil examen och genomfört en anpassad officersutbildning. Vi har nu fått höra ett antal inledande stycken ifrån arméns musikkår. Det som nu kommer att hända är att det blåses uppställningssignal och marschen Avanti per patria, som översatt betyder framåt för fosterlandet, spelas som förgädringsmarsch, det vill säga samlingsmarsch. Fänrikar kommer då att marschera in här på Yttre Borggården och ställa upp vända mot slottet. Därefter sker en avlämning till kompanichefen för 226 kursen, major Anna Björsson. Musikkåren, blås uppställningssignal.
Hej Viktor Passanen, välkommen till Militärskolan Karlberg. Vem är du? Tack så mycket. Jag är gruppchef på Första Tungtransportkompaniet Skövde. Där vi jobbar med att köra lastbilar, köra tunga fordon längre sträckor. Det är det vi gör. Det är inte ofta du är i Stockholm, eller? Nej, det händer faktiskt inte så ofta att vi brukar åka hit i och med att det är ganska mycket trafik och trånga gator och sånt. Så det är väldigt sällan. Men kul att ni kom. Och vad har du med dig idag då? Det jag har med mig idag, det är en stridsvagn 122, 62,5 ton av stål kan man säga. Väldigt bra grejer kan man tycka. Och det står ett annat fordon längre bakom oss också. Vad är det för något fordon då? Det är där borta, det är ett stridsfordon 90. Det väger lite mindre, runt 23 ton. Men fortfarande ett väldigt bra fordon. Kul att ni kom. Tack så mycket. Thank you.
Kommando 21 kompaniet och så upp. Strax kommer en flaggvakt och fanvakt att marschera in till marschen under blågul fana. Flaggvakten som representerar Militärhögskolan Karlberg använder förutvarande marinens krigshögskolas flagga istället för Militärhögskolan Karlbergs fana som är utslit. Hans majestät konungen kommer senare i höst att överräcka en ny fana till skolan. Fanvakten som representerar Försvarshögskolan för dess blå fana. I ett fanställ framför slottet så står en replik om Militärhögskolan Karlbergs fana och Militärhögskolan Östersunds fana. Marinens krigshögskolas flagga och Militärhögskolan Östersunds fana förs av Militärhögskolan Karlberg efter dessa skolors nedläggning. Efter det kommer alla enheter att lämna av till chefen Militärhögskolan Karlberg. Kommendör Boberg som kommer ner från trappan från slottet till MHS Karlberg igenkänningssignal. Tillsammans med skolchefen kommer chefen för programledningen vid officersprogrammet, överste Stefan Smedman och skolförvaltare Fredrik Sperling. När skolchefen har tagit emot avlämningen från de olika enheterna kommer han att beordra musikkåren att spela Militärhögskolan Karlbergs marsch, Narvamarschen. Musikkåren spelar under blågul fana. Mm.
Nu kommer överbefälhavaren, general Mikael Bydén, och Försvarshögskolans rektor, professor Robert Agnell, att gå ner för trappan och ta plats framför slottet. Musikkåren kommer att spela 4 generalsappeller för att markera att det är en 4-stjärnig general som tar emot. Överbefälhavaren tar emot avlämningen från chef för Militärhögskolan Karlberg. Efter avlämningen kommer chef för Militärhögskolan Karlberg att ge musikkåren order att spela marschen Generalfälttygmästaren, som är Försvarshögskolans marsch. Thank you.
Flaggan och fanan kommer nu att paraderas framför truppen till tonerna av arméns paradmarsch. Som ett bevis för genomförd utbildning kommer ni att tilldelas Militärhögskolan Karlbergs och Försvarshögskolans gemensamma jetong samt en särskild gåva. Detta kommer att utdelas till ett led åt gången och utdelas av programansvarig för officersprogrammet, överste Stefan Smedman, samt chefen för Militärhögskolan Karlberg, kommendör Bo Berg. Under utdelandet spelar musikkåren bland annat flottans defileringsmarsch, Regina-marschen, Amfibieregimentets marsch, gardets kamrater, och Försvarsmaktens marsch under blågul fana.
Vi övergår nu till att dela ut belöningar till bästa student i krigsvetenskap, militärteknik och ledarskap. Bästa självständiga arbete inom militärteknisk inriktning samt till kadetter som arbetat i Försvarshögskolans studentkår. Försvarshögskolans rektor, professor Robert Engnell, kommer att dela ut dessa. Mottagarna springer fram och ställer upp framför rektorn efterhand som namnen ropas upp. Bästa student i ämnet krigsvetenskap, marktaktik, Fenrik Caroline Odner, luftvärnsregementet i Halmstad. Marintaktik, Fenrik Seivan Vikenslätt, tredje sjöstridsflottiljen i Karlskrona. Lufttaktik, Fenrik Maja Pettersson, Blekinge flygflottilj i Ronneby. Bästa student i ämnet militärteknik vid officersprogrammet med militärteknisk inriktning, Fenrik Jesper Nilsson, luftvärnsregementet i Halmstad. Vid officersprogrammet med nautisk inriktning, Fenrik Adam Agge Hagberg, fjärde sjöstridsflottiljen i Berga. Vid särskilda officersutbildningen, Fenrik Lea Monsson, ledningsregementet i Enköping. Bästa student i ämnet ledarskap under påfrestande förhållanden, Fenrik Caroline Odner, luftvärnsregementet i Halmstad. Bästa student i ämnet fysisk stridsvärde, Fenrik Dante Flodström, luftstridsskolan i Uppsala. Bästa självständiga arbete vid officersprogrammet med militärteknisk inriktning, Fenrik Ludvig Lyngstad, helikopterflottiljen. Och för väl utfört arbete i Försvarshögskolans studentkår, Fenrik Caroline Odner, luftvärnsregementet i Halmstad, och Edvin Sisek, luftstridsskolan i Uppsala. Bra! Vi övergår nu till att dela ut belöningar till dem som Kungliga Krigsvetenskapsakademin har beslutat att belöna för bästa självständiga arbete. Rektor FHS kommer att dela ut dessa. Jag ber följande förändringar att komma fram. Fenrik Seivan Vikenslätt, tredje sjöstridsflottiljen i Karlskrona. Fenrik Johan Olsson, Norrbottens regemente. Fenrik Rickard Gustafsson, ledningsregementet i Enköping. Fenrik Gustav Selan, livgardet i Kungsängen. Fenrik Maja Pettersson, Blekinge flygflottilj i Ronneby. Vi övergår nu till tal av Försvarshögskolans rektor, professor Robert Egnell.
överbefälhavaren, försvarsgrens, stridskraft, förbandschefer, kära gäster, ni som står och tjuvkikar nere vid vattnet, kanske framför allt ni stolta anhöriga där hemma, men slutligen, men absolut inte minst, fantastiska nyblivna fänrikar. Vilken dag! Än en gång så har jag fått chansen att klä på mig uniformen, rektorskedjan och kappan. Och så står jag här inför en ny kull examinerade fänrikar. Man skulle kunna tänka sig att det här blir en form av rutin. Kadetter rycker in, utbildas och tar sin examen. Men ingenting kunde vara längre från sanningen. Jag är oerhört stolt att som rektor få stå framför er och adressera er. Och att idag formellt få lämna tillbaka er till överbefälhavaren och Försvarsmakten. Det är enorma insatser som gör att vi står här idag. Främst av alla er naturligtvis, men också av de fantastiska lärarna på Försvarshögskolan och här på kadettbataljonen. Filmcitat har ju kommit att bli min grej för att förstärka budskapen under de här ceremoniella formerna. Jag vill inte ha sämre i år, så efter 2 år med Top Gun-citat så tänkte jag öka allvaret lite grann och köra Band of Brothers. Majoren Dick Winters, kompanichef för Easy Company. Ni vet var man är, eller var. Han fick frågan av ett barnbarn. Farfar, var du hjälte under kriget? Ödmjukt så svarade majoren, nej, men jag tjänstgjorde i sällskap av hjältar. I ett kompani av hjältar. Vi ska inte dra liknelsen mellan Easy Companys erfarenheter under andra världskriget och era studievåndor allt för långt naturligtvis. Spontant kanske ni tänker, hjälteskap är väl kanske inte vad som kännetecknar mitt arbete här på officersprogrammet. Och tänker han prata om det, då har han gått för långt, den gode rektorn. Men ni har fel och jag har rätt. Och jag tror att även om inte ni känner hjälteskapet så kan vi bara konstatera fakta. Och det är att det står 180 nyblivna fänrikar framför mig. Och det är vansinnigt många fler än för några år sedan. Och det kommer nog vara 300 om något år. Och detta trots de extrema omständigheter som ni har drabbats av de senaste åren. Ni kanske inte känner er som hjältar. Se er omkring ändå. Se era kamrater i ögonen och se på era lärare. Ni kanske ändå kan känna, ja men jag tjänstgjorde i sällskap av hjältar. Det är enorma insatser som gör att vi står här idag. Ni är ju väl bevandrade i vetenskapliga metoder, analyssätt. Och jag tänker därför betrakta era insatser på 3 olika analysnivåer. Den första är individnivån. Få är ju så prövade när man kommer hit redan. Ni är värderade av Plikt- och prövningsverket inför GMU, värnplikt. Ni har bedömts av era förband, fått betyg. Och ni har fått anställningar, många av er. Ni har värderats och valts ut igen av Plikt- och prövningsverket inför OP. Och sen så har vi slängt all utmaning som vi kan mot åt ett håll under 3 års tid. Och nu är ni rekommenderade för anställning i Försvarsmakten och har enormt fina studieresultat bakom er. Att ni skulle klara det här, det är inte så konstigt med tanke på de här prövningarna. Men det går inte att ta bort någonting av de individuella insatser som ligger bakom detta. Samtidigt bakom er, bakom varje insats från er kadetter så finns det en annan individ. Och det är läraren. Eller det är kadettbataljonen som har gjort sitt allra yttersta på individuell nivå för att facilitera det här lärandet. För att ni ska kunna stå här idag. Och med en väldig omtanke. Och då har jag ändå egentligen mest pratat normal studieåren.
Ni har ju gjort det här under andra påfrestningar än tidigare kullar. Det ska man ha klart för sig. I mars förra året så slog den globala pandemin till. Och vi tvingades till mycket snabba och stora anpassningar. Och även om jag inte har fått träffa er så mycket som jag skulle vilja eller brukar på grund av den här pandemin, så är det ju enormt fint att ha fått de rapporterna om er energi, ert engagemang och ert vilja till lärande trots den här våta vadmalsfilten som har legat över oss i nästan 1,5 års tid och som tvingat oss till distansutbildningar och anpassningar av andra slag. Vi vet att mycket har fungerat bra trots detta. Vi vet att annat har varit mindre bra. Men vi är tacksamma inte minst för det engagemang som ni har visat och den konstruktiva feedbacken vi har fått under den här perioden. Utan även för ert förståelse och ert tålamod med oss på Försvarshögskolan. Ett extra stort tack till er förtroendevalda inom både kåren och inom högre rådet som hela tiden har jobbat med oss för att få det här att fungera under mycket svåra förhållanden. Slutsatsen. Den flexibilitet och anpassningsförmåga som ni har visat, det är exakt vad Försvarsmakten behöver i den svåra tid av tillväxt och osäker omvärld som vi befinner oss i. Det är strålande. Den andra analysnivån är gruppen. Ni vet ju bättre än någon annan hur mycket era kamrater har betytt för er. Och hur mycket stöd ni har kunnat få när studierna går tungt eller när livet går emot. Hur mycket glädje och kraft ni har kunnat hämta ur de sociala aktiviteterna här på Karlberg. Allt det här har också försvårats av pandemin. Men ni har uthärdat som grupp, kollektivt, ställt upp för varandra och sett till så att så många står här idag. Ni har ju också haft familjer, nära och kära som stöttat er i bakgrunden. Kanske ännu mer när ni har suttit i olika Zoom-seminarier snarare än här på Karlberg. Och det här kollektiva insatsen, det gäller oss på Försvarshögskolan här på MHS Karlberg också. Få i lärarskåren skulle ju beskriva sig som hjältar som Dick Winters. Men vi kan också bara då säga att om något år så kommer det vara 1000 kadetter samtidigt inne i officersutbildningssystemet. Och utöver det ytterligare 250 högre officersprogramsstudenter. Samtidigt så utvecklas nya masterprogram och andra utbildningar på Försvarshögskolan för civila studenter och vi forskar mer och mer för att förstärka Försvarsmaktens och Sveriges säkerhetsförmåga. Slutsatsen. En stark organisation är så mycket mer än summan av dess individer. Och det är såklart en erfarenhet ni ska ta med er när ni träder in i rikets tjänst som officerare i Försvarsmakten. Ni är sannoliken Försvarsmaktens framtid personifierad och har valt officersyrket i en tid som präglas av stor osäkerhet. Coronapandemin har skapat en global kris vars efterdyningar kommer vara med oss väldigt länge. Den tredje analysnivån är därför den internationella. Det internationella systemet och krisberedskapssystemen på nationell och internationell nivå har sannoliken prövats. Och det har avslöjat både styrkor men ganska mycket svagheter. Det är en osäker omvärld. Och inte bara långt bort utan även i närområdet. Och det här gör ju att ni har mycket stora uppgifter framför er. Återuppbyggnaden av Försvarsmaktens operativa förmåga, totalförsvaret och samhällets säkerhet. Allt det här kommer ske under ert vaktpass. Och det mulnar i öster. Och det internationella systemets fundament spricker allt mer samtidigt. Det här är ett stort ansvar, men jag är ju enormt övertygad om att ni kommer klara det. Och jag är glad över att det är ni som får det ansvaret. Anledningen till den här tilltron till er, det är vad jag vet att ni har fått med er under den här tiden på Försvarshögskolan och de rapporter som jag har fått om er prestation. Och vad har ni fått med er då? Jo, men verktygen för att lyckas i en lång karriär som officerare. Pennan, svärdet och ledarskapet. Med de här vapnena så kan ni ta er an allt som fienden kastar i er väg. Ni är krigare som har vässats i stridsteknikens och taktikens värld.
Ni har utvecklats som ledare och som individer, redo att ta er an, inte bara förband i krigsorganisationen, utan så småningom också personalansvaret och allt det administrativa som jag vet stressar er just nu. Men ni har också pennan, vilket alltså kan beskrivas som en förmåga till systematiskt och självständig problemlösning, kritisk reflektion, ett vetenskapligt förhållningssätt och en intellektuell flexibilitet som kommer vara helt avgörande under de kommande åren och i framtiden som officerare. Det är självförtroende och den tilltro till er egen förmåga som vi hörde under morgonens erfarenhetsseminarium. Det kommer att betyda mycket för Försvarsmakten de närmsta åren. Och låt mig också betona det här då. Med den kompetens som ni besitter och den utbildning som ni har med er, så finns det inga uppgifter, befattningar eller jobb som ni inte kan lära er framöver eller som ni därefter inte kan utveckla och förbättra dessutom. Med de här lovorden om utbildningen och era insatser så kan man ju tycka att nu räcker det väl ändå med utbildning. Men där har ni ju helt fel. Ni träder in i en profession som kräver ständig utveckling och ett livslångt lärande. Både av er själva som individer och de organisationer och verksamheter som ni företräder. Mitt enda riktiga tips till er för framtiden, det är därför att inte bara acceptera det här, att ni träder in i en profession med livslångt lärande, utan att verkligen omfamna det. Ta er an det med full kraft och gör det till er mission att alltid befinna er på den yttersta fronten av kunskapsutvecklingen. Att fortsätta ifrågasätta och utveckla er själva och era organisationer. Släpp aldrig den nyfikenhet och vilja att lära er som ni har visat så tydligt under de här åren. Fänrikar, det finns inte bättre stunder än såna här examensceremonier. Ni kanske inte håller med som har fått stå snart en timme i solskenet alldeles still. Men det är otroligt vackert att se er här framför mig. Det är dock samtidigt ett farväl från oss på Försvarshögskolan och på kadettbataljonen. Och jag vet att jag talar för hela det kollektivet när jag säger att vi kommer sakna er. Vi är enormt imponerade och stolta över det ni har presterat. Och det har varit ett privilegium att få vara en del av er professionella utveckling. Men nu är det dags. Det är tid för mig att ha den stora äran att som Försvarshögskolans rektor äntligen formellt och ceremoniellt få lämna över som fänrikar till överbefälhavaren och Försvarsmakten. Träd in i officerskåren, uträtta stordåd för rikets säkerhet. Vi säger tack för den här tiden och på återseende. Ett varmt lycka till i alla era framtida befattningar. Stort tack och lycka till. Nu kommer belöningen att delas ut till den fänrik som gjort den största personliga förbättringen avseende fysiskt stridsvärde under utbildningen. Priset är ett vandringspris i form av den så kallade svettdroppen. Chefen MHS Karlberg kommer att dela ut denna belöning. Belöningen tilldelas fänrik Oskar Wind, 3:e sjöstridsflottiljen i Karlskrona. Chefen Militärhögskolan Karlberg kommer nu att beordra musikkåren att spela Triumfmarsch. Thank you.
Vi kommer nu att genomföra ett traditionellt militärt korum under ledning av Militärhögskolan Karlbergs slottspastor Niklas Lång. Vi kommer att sjunga vers 1 och 6 av psalmen Fädernas kyrka, som inte finns med i nya psalmboken, samt vers 1, 2 och 3 av psalmen 297, Härlig är jorden. Den förstnämnda psalmen har en stark koppling till mannen som byggde Karlbergs slott, Karl Karlsson Gyllingen. Texten finns utdelad till deltagande personal här. Guds frid, general, Karl Bergare och alla övriga närvarande, här och digitalt. Vi sjunger psalmen Fädernas kyrka. Från
Fänrika, varma gratulationer på examensdagen. Ni står nu här, den 226:e kursen i obruten följd, färdiga med er utbildning. Och jag kan tänka mig att era blickar är vända mot framtiden och att ni längtar efter att komma ut i tjänst. Och så börjar vi korum med en så ålderdomlig psalm som Fädernas kyrka. Jag får erkänna att den här psalmen, den sjunger jag faktiskt bara här på Karlberg. Men här sjunger jag den med stor stolthet och tacksamhet. Den säger mig att vi här idag är del av något större. Att det liv som vi lever i Sverige idag är grundat på många tidigare generationers kamp och hårda arbete. Ni är klädda i uniform idag. Därmed är ni ju också iklädda en roll och en funktion. Den rollen har gjort att tidigare karlbergare har gett sitt liv och sin frihet för de värden som Sverige då kämpade för. Det var en svensk som satt fången, sjöng vi. Och det var en uniformerad polis som i onsdags kväll blev skjuten i sin tjänst. Igår vajade flaggorna på halvstång över hela vårt land och så även här på Karlberg under vårt genrep. Ni tar en risk när ni klär i er den här rollen och den här uniformen. Och jag är övertygad om att ni är medvetna om det. Och jag är också övertygad om att ni tar den risken därför att det finns värden som ni inom er vet är värda att försvara. Ni i era uniformer och jag i min kaftan, vi är representanter för två av Sveriges allra äldsta organisationer. Det är två organisationer som inom sig bär vetskapen om att livet är på riktigt, på liv och död. Vetskapen om att livet är på liv och död är ingen lätt kunskap att förvalta, men till hjälp i båda våra organisationer använder vi oss av traditioner. Traditionerna sätter in oss i ett större sammanhang. De knyter oss både samman med tidigare generationer och de visar vidare mot framtida generationer. Denna medvetenhet om att vi inte lever våra liv isolerade i nuet är extra betydelsefull idag då det i vår tid blir allt tydligare hur våra vägval idag också kommer att påverka kommande generationer och riskerna för framtida konflikter. I er uniform och i er roll och funktion kan ni verkligen göra skillnad. Ni har en gedigen utbildning bakom er. Men jag tänker att er utveckling som ledare och människor, den har bara börjat. Och era inre värderingar kan leda er vidare. Nu är det upp till er att ta ansvar var och en för er egen fortsatta utveckling. Att ta vara på de goda förebilder ni har fått under utbildningen. Och själva bli goda förebilder för dem ni blir satta att leda. Jag ser inte min uppgift som slottspastor här på Karlberg att förmedla några eviga religiösa sanningar. Jesus är i och för sig min viktigaste förebild och jag tror på Gud, men min tro säger mig att min uppgift är att uppmuntra er och alla som jag möter att vi ska lyssna till vårt inre och med ihärdighet och segervisshet kämpa för de värden som gör livet värt att leva. Och som fyller oss och våra medmänniskor med hopp och framtidstro. Som riktmärke i den utvecklingen så vill jag ge er ett bibelord på vägen. Det är hämtat ur första Korintherbrevet och där skriver aposteln Paulus.
Nu består tro, hopp och kärlek. Och störst av dem är kärleken. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Vi sjunger tillsammans psalm 297, Härligar jorden. Hur är det musikkåren? Kan vi få ett kort stycke? Då lyssnar vi på ett lite kort stycke ifrån musikkåren här. Thank you.
tackar vi musikkåren så mycket för inte bara den här lilla melodin utan även för föregående marscher. Då ber jag att få presentera för er Sveriges överbefälhavare general Mikael Bydén. Ni undrar förstås varför jag inget säger. Det kommer att ge sig. Rektorn för Försvarshögskolan, chefen Militärhögskolan Karlberg med personal. Tack för den här fantastiska leveransen. Försvarsgrens- och stridskraftschefer, chefer för förband, skolor och centra. Nu är det ert ansvar att ta hand om våra nya kollegor. Fanvakt och arméns musikkår. Vad vore en ceremoni utan er? Tack. Jag vill också passa på att vända mig till er anhöriga. Och jag hade verkligen önskat att ni hade kunnat vara här idag. Det är en fantastisk inramning. Och framförallt framför mig här. Kära officerskamrater. Det är en stor dag idag. Det är en stor dag för er. Och det är en stor dag för Försvarsmakten. Att vara en del av gemenskapen i Försvarsmakten, det är något speciellt. Det är vår organisation som är den yttersta garanten för de värden som vårt samhälle vilar på. Demokrati, fred och frihet. Att tillhöra en organisation som är demokratins yttersta försvarare, det är något att vara stolt över. Alla som har genomfört officersprogrammet behövs i Försvarsmakten. Tillsammans så ska vi bemanna och vi ska utveckla våra krigsförband. Tillsammans så ska vi genomföra militära operationer här hemma och långt borta. Och tillsammans så ska vi möta en mycket svårbedömd framtid. Den akademiska delen av officersprogrammet syftar till att ge er metoder och verktyg för att möta morgondagens problem. Att självständigt arbeta med en problemställning och föreslå lösningar, det är en viktig del i er personliga utveckling och av vår profession. Jag vet att för några av er så återstår lite arbete. Ni ska komplettera era studieresultat vid hemmaförbanden. Och ni ska bli godkända. Jag förväntar mig att ni kommer att göra det där lilla extra som nu krävs. Den här ansträngningen för att klara den här utmaningen och nå målet i närtid. Och jag vet att ni har det som krävs. Och jag vill säga till er, ni behövs. Generellt sett då ska nu era kunskaper omsättas till praktik ute på era hemmaförband. Det ska du göra tillsammans med era officerskollegor, med soldaterna, med sjömännen. Och andra medarbetare. Ni kommer ut i en verklighet som präglas av ett försämrat säkerhetsläge. Det sker så i vårt rekta närområde och även utanför.
ökad militär förmåga står i första rummet. Era nyvunna kunskaper, de är helt centrala när vi tillsammans bygger ett starkare försvar som möter varje hot och som klarar varje utmaning. Att skapa en god arbetsmiljö där ni tillsammans med medarbetarna når målen, det är en av era viktigaste uppgifter. Här har ni ute på förbanden en helt avgörande roll. Det är ni som personifierar Försvarsmakten för våra värnplikta, för soldaterna och sjömännen, men också för samhället i stort. Ni ska vara de positiva förebilderna, föredömerna, de man ser upp till. Ni påbörjar er yrkesverksamma karriär i Försvarsmakten i en mycket dynamisk tid. Vi tar ständigt nya steg, vi växer och vi utvecklas. Vi märks idag i samhället. Kom ihåg att ditt individuella uppträdande och agerande, det bidrar till förtroendet för Försvarsmakten och för Sverige som partnerland. Ledarskap i en föränderlig tid, det ställer krav på både ödmjukhet och ansvarstagande. Vår militära profession, den vilar på Försvarsmaktens gemensamma värdegrund. Den ska avspeglas i all vår verksamhet. Vårt unika uppdrag, det ska präglas av ett gott ledarskap och en stark inre kompass hos var och en av oss. Din roll som officer, det är att klarlägga uppgiftens mål och syfte för din personal, och sen ska du se till att målen uppnås. Det gäller såväl i en operation som i den dagliga utbildningen och träningsverksamheten. Din befälsrätt, det är inte bara en rättighet. Det är en skyldighet att utöva befäl. Som officer är det goda ledarskapet din viktigaste tillgång, såväl i insats som under utbildning. Jag vill passa på att hälsa er hjärtligt välkomna in i officersyrket till en spännande framtid med väldigt många möjligheter. Jag vill passa på att gratulera er till utnämningen och till fänriksgrad, och jag önskar er all lycka och framgång i er gärning inom Försvarsmakten. Och jag ser väldigt mycket fram emot att personligen få möta er ute i verksamheten. Ja, för den som nu undrar var flygvapnet var när jag presenterade deltagande enheter ur arméns och marinens förband, så har ni nu fått svaret från den grupp Gripenplan från 72 divisionen vid Skaraborgs flygflottilj som genomförde överflygningen nyss. Vi kommer nu att dela ut ett antal stipendier. Efterhand som jag läser upp namnen kommer stipendiaterna att springa fram för att ta emot stipendiet. Och vi inleder med föreningen Karlbergs vänners stipendium. Föreningen är Karlbergs kamratförening som bildades vid skolans 200-årsjubileum 1992. Föreningen utdelar i samband med avslutningen ett stipendium till en eller flera kadetter som önskar förkovra och eller utveckla sig inom självvalt ämnesområde eller den gren som anknyter till verksamheten vid Militärhögskolan Karlberg eller till den framtida officersverksamheten. Stipendiet utdelas av förutvarande chefen för krigsskolan Karlberg, överste Anders Arnerud. Stipendium utdelas till Fänrik Jakob Röhl för att studera fransk militärhistoria samt språk i Frankrike.
stipendiefonden vid före detta krigsskolan. Genom sammanslagning av tre fonder som verkade under den tid Karlberg benämndes Kungliga krigsskolan har bildats en fond ur vilken årligen i samband med avslutningen utdelas stipendium till en eller flera kadetter som önskar förkovra och eller utveckla sig inom självvalt ämnesområde eller gren som anknyter till verksamheten vid MHS Karlberg eller till den framtida officersverksamheten. Stipendiet utdelas av chef för militärhögskolan Karlberg, kommendör Bo Berg. Stipendium utdelas till Fenrik Caroline Odner för studieresa till koncentrationsläger i Tyskland. Stipendium utdelas till Fenrik Jakob Röhl för att studera fransk militärhistoria samt språk i Frankrike. Stiftelsen Herbert Bexelius Sjökrigsskolefond och stiftelsen Jakob Wallenbergs Sjökrigsskolefond. Genom donation har 1963 bildats Herbert Bexelius Sjökrigsskolefond. Den har följt marinens officersutbildning och följande utdelat medel vid såväl Sjökrigsskolan i Näsby Park som vid utbildningen på Berga och i Karlskrona. I det nuvarande officersutbildningssystemet är vi således åter vid Karlberg, där ju sjöofficerarna även tidigare utbildades under åren 1792-1867. Genom anslag från Jakob Wallenbergs stiftelse har bildats Jakob Wallenbergs sjökrigsskolefond. Även den har följt marinens officersutbildning vid marinens officershögskola och dess efterföljare och utdelas nu vid militärhögskolan Karlberg. Fondernas huvudsakliga ändamål ska vara att lämna bidrag till sådan utbildning av marinens kadetter som är ägnad att till deras insikter i sjökrigföring lägga allmänna kunskaper om främmande länder, exempelvis vid vistelse utomlands för studier eller tjänstgöring, eller i samband med örlogsbesök i utländska hamnar eller eljest vid tjänstgöring utomlands. Stipendierna utdelas av chef för militärhögskolan Karlberg. Stipendium ur stiftelsen Herbert Bexelius Sjökrigsskolefond och stiftelsen Jakob Wallenbergs Sjökrigsskolefond tilldelas marinkadetter vid 226 kursen för studiebesök vid Atajima Officer School i Japan. Mottagarna för Henrik skickar fram en representant för att ta emot stipendierna. Vi kommer nu att avsluta med utdelning av särskilda hedersutmärkelse till kadetter ur den 226 kursen. Vi börjar med bäste ledare följt av försvarsgränschefernas hedersutmärkelse. Ni som valts till mottagare av dessa är ett föredöme för era kollegor. Bäste ledare utses av kadetterna och belönas med en plakett, ett diplom samt gravyr av namnet intill ledarens kulsprutepistol. Denna kulsprutepistol skänktes till Karlberg av den finska kadettskolan som tack för Sveriges insatser i finska vinterkriget och fortsättningskriget åren 1939-1945. Försvarshögskolans rektor utdelar denna utmärkelse. Mottagare är i år Fenrik Rickard Edman, amfibieregementet i Berga.
Försvarsgrenschefernas utmärkelser utdelas till kadett ur mark, sjö och luftarenan, som av kadettkollegor och lärarkår har valts för att ha visat ett gott kamratskap och därmed främjat sammanhållningen mellan försvarsgrenarnas kadetter inom kursen. Arméchefens hedersutmärkelse utdelas i år till Fenrik Johan Olsson, Norrbottens regemente, närmare bestämt arméns jägarbataljon i Arvidsjaur. Utmärkelsen delas ut av arméchefen generalmajor Karl Engelbrektsson. Marinchefens hedersutmärkelse utdelas i år till Fenrik Oskar Wind, tredje sjöstridsflottiljen i Karlskrona. Utmärkelsen delas ut av ställföreträdande marinchefen, brigadgeneral Peder Olsson. Flygvapenchefens hedersutmärkelse utdelas i år till Fenrik Dante Flodström, luftstridsskolan i Uppsala. Utmärkelsen delas ut av flygvapenchefen generalmajor Carl Johan Edström. Det sista som delas ut är forna Karl Bergares hederssabel. Mottagaren av denna utmärkelse utses internt av samtliga kadetter inom kursen och tilldelas bäste kamrat. Kanske den finaste erkänsla en kadett kan få. Forna Karl Bergares hederssabel utdelas i år till Fenrik Filip Svanberg, Norrbottens regemente, närmare bestämt arméns jägarbataljon i Arvidsjaur. Utmärkelsen delas ut av överbefälhavaren. Nu kommer skolchefen att anmäla till överbefälhavaren att ceremonin är genomförd och därefter beordrar musikkåren att spela ÖB:s marsch. Yeah.
Thank you.
Då tycker jag vi tackar musikkåren nu med en varm applåd för den fantastiska musiken som de har bjudit på. De tre sista marscherna vi hörde var följande. Först hörde vi Härnösands kustartilleriregementets marsch, vilket var överbefälhavarens ursprungsregemente. Den andra var kadettmarsch som var komponerat av förutvarande kadetten vid Karlberg, överstelöjtnant Johan Julin. Slutligen hörde vi flottans defileringsmarsch, Regina-marschen, vilket är skolchefens marsch. Härmed är den officiella delen av ceremonin avslutad och kadettbataljonens chefer kommer nu att genomföra en egen avtackning med fänrikarna. När detta är genomfört kommer kompanichefen, som det sista hon gör innan hon släpper fänrikarna, enligt gammal tradition att överlämna befälet över 226 kursen för tid och evighet till kadetternas främste företrädare, Tess mäktigaste man. Denne kommer efter några avslutningsord att upplösa kursen. Fänrikarna kommer efter den avslutande ceremonin förbandsvis att anmäla sig för respektive förbandschef eller förbandsrepresentant. Vi avslutar här med och jag tackar alla som har deltagit, antingen på plats eller på annat sätt, varmt för att ni har deltagit. Tack ska ni ha. Jag vill att ni visualiserar er första dag på Karlberg. Vissa kom i uniform, vissa kom i civila kläder. Men alla kom vi hit, fick ett kuvert med nyckel i, med ett boende. Om du var i Rykebo, chefsflygen, kadettflygen eller kanske till och med Bromma Longstay Hotel. Det hände ju mycket första terminen här på Karlberg. Vi hade ett vikingablot. Vi stod uppställda precis där vi står uppställda idag. Fast med lite mindre kläder och med svärd, yxor och sköldar invirade i bubbelplast och silvertejp. Redo för en batalj bakom Dianas tempel. Men jag vill också att vi ska tänka tillbaka på ihärdighet. Ni vet, då vi grävde stålvärn i timmar. Vi memorerade prinsessor i hopp om att slippa bära sandsäckar. Och vi satt på trägolv i timmar. Jag vill att ni visualiserar de som var där med er då. Och titta var de är idag. Var vi tillsammans är idag. Vi har tillsammans under dessa tre åren åstadkommit långt mycket mer än vad som kan utläsas i en utbildningsplan. Utöver att vi har studerat i snitt 48 timmar i veckan i tre år,
så har vi arbetat för varandra. Vi har genomfört över 160 traditionsevenemang. Det är mer än 1,5 per dag då vi var här på Karlberg. Vi har organiserat över 20 stycken kadettledda studielektioner där vi har utbildat och lärt varandra i allt från miltech till uppsatsskrivande. Vi har genomfört skyddsombudsronder. Vi har planerat lika behandlingsdagar. Vi har hållit i NOAC-möten. Och vi har framförallt genomfört hundratals, om inte tusentals, utvärderingar och enkäter. Men kanske viktigast av allt så har vi ju faktiskt spenderat ännu fler stunder tillsammans där vi hjälpt varandra som vänner. Att påstå att officersutbildningen bara är en akademisk utbildning om 180 högskolepoäng med några veckor insprängd försvarsmaktstid och att det är det som gör en kadett till en fänrik. Det vore som att påstå att CMTN hade alla svaren till militärteorins gåtor. Nej, det är helheten som har fört oss hit där vi står idag. Till denna punkten. Det är alla diskussioner vi har haft, alla konflikter, alla tusen ord som vi har reflekterat tillsammans, i grupper, i plutoner, i kursen. Så jag vill verkligen att nu när alla högor har gått, se er omkring. Titta på varandra. Vi ska stå stolta, för vi har tagit de svåra diskussionerna. Vi ska stå raka, för vi har hittat kompromisser för att få det att fungera för alla. Och vi ska stå säkra, för vi har varandra. Tillsammans så utgör vi den eminenta 226 kursen. Och vi har gjort skäl för vårt namn. Jag vill att ni alla tar en titt på dem som har gått in på slottet och inte står kvar ovanför trappen. Men de som har suttit här i tältet bredvid oss. Det har varit en samling av några av idag Försvarsmaktens främsta chefer. Och alla de började sin karriär där vi nu står. Som nyexaminerade fänrikar på väg ut i verksamheten. Och jag vill att varenda en av er visualiserar er själva sittandes i det här VIP-tältet eller ståendes inne i slottet och tittandes ut över oss nu. För jag är helt säker på att varenda en av oss, om vi så vill, kommer att kunna bemanna alla de här posterna bara från den här kursen. För jag har sett det bästa i er alla. Ni har visat det. Jag vill avsluta det här med att ta oss tillbaka till en sen kväll för 2,5 år sedan. Då ni mot bättre vetande valde mig till er förtroendevalda. Och den kvällen hade ju många likheter med denna dagen faktiskt. Vi hade en hel del pausmusik. Vi hade en massa tal ifrån människor som vi nästan aldrig har pratat med själva. Och jag var sista talaren ut när alla egentligen ville därifrån. Men jag valde då att börja mitt tal med att göra någonting tillsammans med er alla. Och jag tycker inte det är mer än passande att vi avslutar den här resan tillsammans på samma sätt. Jag uppmanar alla, var ni än är, som hör detta, att stämma in och göra det som sången erinrar er att göra. Tillsammans för Sverige. Den eminenta 226 kursen och SOFU. Tjuv!